till inläggsläge, men det Kalcic håller i istället. Wahlqvist har skott, och vilket skott, och vilket mål! Men vilken säsong, Jens! Det bara regnar in häftiga fotbollsmål, och Linus Wahlqvist ger oss ytterligare ett. Jag undrar om man tror på det här själv. Det är ju liksom 30 meter något i den stilen. Jag vet hur många mål Linus Wahlqvist har gjort i sin karriär. Det är en praktpärla han får på. Visserligen är Karlgren där och får handen på den, men lyckas inte styra den utanför. Ja, det är en god träff. Det är en väldigt god träff. Väldigt vackert fotbollsmål. Oj, oj, oj. Det är hans andra allsvenska mål genom historien. Även hans andra allsvenska mål i år.